Jag ska belysa egentligen ett av de här perspektiven som, som togs upp här. Det är interaktionen mellan så att säga, den offentliga sektorn och, och de entreprenörer som, som Jan precis nämnde här. att Öppen data kan skapa affärsmöjligheter för företag och det kan även skapa möjligheter till kostnadsbesparingar och effektiviseringar för kommuner och myndigheter som man kanske inte kan se idag därför att det är för dyrt att ge sig in på de här marknaderna. Um, och, uh, för att ta en del exempel, jag, jag har från när, när jag själv blev konsultverksamhet, så, jag, när jag började med det, så tittade jag på uh, hur gör man för att skriva uh, svar på uh, offentliga upphandlingar. Och, uh, då gjorde jag så att jag begärde in ett antal sådana från myndigheter. Så jag begärde väl 30 000 sidor med sådana som jag gick igenom sen och tittade på hur gör man för att skriva vinnande anbud. Och efter jag hade gjort det där så lärde jag mig hur man gör och har fått ganska bra rekord på att vinna anbud sen. Men det var ganska hög initialkostnad det var egentligen helt onödigt. För, att det var, för det första var det digital information från början så att det hade inte behövt levereras i sådana där kartonger som man får skrivarpapper. Och jag hade inte behövt betala 30 000 eller 35 000 kronor för att få det här datamaterialet. Så att det är en sån här som jag själv har stött på. Det finns ett annat exempel som man kan eh, titta på det här. Nu har inte det gjorts, men för att titta på en sån här möjlighet där det inte görs affärer idag på grund av att det är för dyrt att eh, samla in den data som behövs för att fatta beslut. Och det finns egentligen två aspekter av det Ett som jag kommer komma till sen och det handlar om kostnaden för att testa olika typer av lösningar som man vill göra. Om man vill göra liksom någon app. Så, så här funkar det här, gillar kunderna det här, så eh, kan man naturligtvis köpa in en, en databas. Om man går till säger att jag vill ha, liksom, göra en app som man kan titta liksom, från bolagsregistret så kan jag naturligtvis köpa in den från bolagsverket. och Då betalar jag en miljon och sen så märker jag att ingen vill köpa min app. och Sen kommer jag på men, men, att bolags, bolagsdata var ingenting så jag satsar på bil, bilregisterdata istället och lägger ut en miljon till. Då är det två miljoner back och har fortfarande inga företag och inga intäkter. Men alltså, det, det, det är den ena aspekten. Jag kommer komma in på det mer sen. Men det finns andra aspekter som man egentligen inte tänker på. Det är att det finns ofta data i i offentlig eh, besittning som man skulle kunna använda för att utveckla olika typer av affärsidéer. Och Om man tittar på det här från ett företagsekonomiskt perspektiv eh, med kopplingen till vad innebär det här för offentlig verksamhet. Ta ett sånt exempel som att eh, i Nacka lär det vara så att man har satt GPS-sändare på, på de snöröjningsfordon som röjer snö där. Så man kan se vilka gator som är, är snöröjda. Och då kan man se hur åker eh, de här snöröjningsfordonen. Detta har jag förstått från Stockholms stad det är helt omöjligt att göra. Så att, eh, Det kanske inte är sant att det är så i Nacka eftersom det är omöjligt. Men låt oss ponera att det faktiskt är så att man har de här GPS-sändarna på, på snöröjningsfordon i, i, i Nacka. Och jag är en entreprenör som skulle vilja ägna mig åt snöröjning. Jag ser att det kommer en ny upphandling för Nacka. Och okay, Jag kanske ska effektivisera de här rutterna. Ja, då kan jag titta på det här. Antingen så får jag det här datat. Jag kan naturligtvis begära ut de här och få de här på eh, liksom 30 000 sidor från Nacka kommun som jag sen knappar in i min databas och sen, eh, testar och ser om jag kan effektivisera mönstret. Det andra jag kan se är att eh, om jag skulle kunna få uppdraget både från Nacka kommun, även från, från Värmdö och Haninge så kanske jag kunde köra lite på tvärs och göra, effektivisera det här körmönstret ytterligare. Så att, eh, och idag så kan man göra det, antingen bära ut de här eller ta bilen själv och sitta och köra efter, efter plogbilen och eh, räkna ut hur man kör. Så att det gör att när anbudet kom, eller förfrågningen om att lämna anbud kommer från Nacka kommun så kan jag se att jag lägger 30 under vad jag annars skulle göra. För att jag vet att om jag har Nacka kommun så kan jag lägga 30 under på, på Haninge och Värmdö också. Men det kräver att jag att säga, inte behöver lägga ut massa pengar på att samla in det här för att då kommer jag att låta bli och lägga ett normalt anbud som gör att kommunen får betala mer. Det är en sån aspekt som man egentligen inte först an tänker på. För att titta lite på det här med hur man resonerar från entreprenörssidan kring öppna data så gjorde jag och Jan Kallberg. Vi har startat ett forskningsprojekt som ska titta på den här frågan. Hur man från företagens sida värderar data och hur mycket man är villig att betala. Vad är det man vill ha? Och se om det finns internationella skillnader kring detta. Så det har vi börjat göra en liten explorativ studie. Vi gjorde en undersökning i samband med det här 24 hours business camp som var i höstas och vi kommer göra en ny sån på en motsvarande övning i Oslo om här, tio dagar ungefär, eh, som heter Startup Weekend. Och det här är då IT-företag som är, eh, får lite hjälp och eh, även då så att säga, båda de här har, är rätt lika på så sätt, att, att säga, nya IT-företag men ofta att säga, i många fall etablerade entreprenörer som är med där. Men de är inte utvalda just för att de håller på med öppna data, utan de kan hålla på med vad som helst. Men de är i branschen och många gånger etablerade, så att det är inget urval som bygger på att vi har pratat med bara de som redan är intresserade av öppna data. Även om en del har gjort projekt inom det området redan tidigare. Ja, varsågod. Så det, det vi gjorde då, det var, var Erik och jag ute där. Det är alltså ett gäng entreprenörer, de vet inte att vi ska vara där. De är där för, för att skriva affärsplaner mm. för sina startups. och grejer Då, Så då uh, åkte Erik ut där tillsammans med Punkt SE mm. som drev det här 24 mm. timmar business camp. Då. Så gjorde vi en enkät på 60, 60 uh, startupföretag som vill starta företag och uh, försökte då få ett grepp på vilket behov de hade av öppna data. Tack. Precis. Nu har du sagt det jag skulle säga, så att, ja. men, äh, Så jag hoppar över den. Men i alla fall, för att gå direkt på resultaten, så vi kommer att göra samma sak som sagt i Oslo, och, och det var 70 för övrigt. Men, men, äh, äh, men det är så att säga, en hygglig mängd som är i, så att säga, inte... Urval, urvalet är inte skevt utifrån ett öppet dataperspektiv. Men det är IT-företag it i det här fallet, och det är samma sak i Oslo. Vad tyckte de här? Vi har inte sammanställt allting och vi ska se, se vilka frågor som är bra och vi kommer dra det här vidare för att se vad, hur värderingen är och vad är det för... Eh, vad är man villig att betala för olika typer av data? Hur ser man på det här? En fråga vi ställde var den här. Eh, just det. Eh, och det var... Eh, om man ska använda, vad är ett base case på det här? Det är inte säkert att man eh, ty tycker att... Man kan om man tittar på prissättningen av det så... Eh, man kan mena att det kan vara rimligt att ta ut lite betalt, kanske inte så mycket som Bolagsverket eller SMHI eller, eller eh, Transportstyrelsen gör idag, men eh, det kan vara något annat än gratis. Men för att få en, en base case, frågan var, var, hur många är det som inte är villiga att betala någonting alls? Utan tycker att det här är faktiskt redan betalt för. Och De här datorna eh, borde vara fria för, eftersom skattebetalarna redan har betalat kostnaderna för dem. Även om man då ser till exempel från det här med, med eh, Lantmäteriets data, skulle ju, man kan prissätta dem på det sättet att, Vad skulle det kosta för mig att åka runt och mäta upp alla fastigheter igen? Och säga att det ska vara priset för att få den här datan. Det kan också vara så att säga, det här har man redan gjort, så det här är gratis. Men för att följa på, hur många är det som tycker att det åtminstone... I, i, ska jag, som tycker att det kostar en, absolut inte får vara högre än noll, det vill säga här ska vara fritt tillgängligt, så frågade vi om det var rimligt att det var upphovsrättsskyddad. Och eh, det tycker då nästan 70 procent helt och hållet och det är väldigt få som jag säger, tycker att detta är, är fullt rimligt. Nu kan man då säga att även de här 8 procenten som instämmer helt att det ska vara eh, upphovsrättsskyddat kan säga att det är rimligt att datan inte får kosta mer än marginalkostnad för myndigheten att släppa ändå. Så att det här är en, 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 en sån fråga som gör för att det på var eh, betalningsviljan skarpt ligger. Vi tittade också på det här vad det betyder för företagen, för det här är egentligen den stora frågan. Man står så ofta på bröstet i Sverige när det gäller de här. Jag tror att anledningen till att jag hade velat placera Sverige i, i division 7 norra istället för division 2 norra här, eh, om man jämför med Karls, eller är, Karlbergs, eh, Eh, tidigare presentation. Och det är till exempel att tar implementering av PSI-direktivet. Vi vet i Sverige att eh, att implementera EU-direktiv är kanske det som är absolut viktigast i svensk politik. Att Det finns ingen större nesa eller förlust att inte vara snabbast att eh, implementera ett, eh, ett, eh, ett EU-direktiv. Samtidigt så står sig svenska politiker ofta för bröstet att vi är ledare när det gäller IT. Vi är också ledare när det gäller öppenhet och Sverige var tillsammans med Polen sist och implementerade då EUs eh, PSI-direktiv. Så det säger en del. att Jag tror att de här hänger ihop, nämligen att vi behöver inte göra det här för vi är den bäst i världen. Och eh, Eftersom vi är bäst i världen så behöver man faktiskt inte göra så mycket mer. Vi, eh, man kan ta det här läget att det är helt onödigt att, eh, så att säga, verka för att, eh, så att säga, släppa mer öppen data eftersom att vi redan är en le ledande öppenhets och IT-nation. Men ser man då Finns det, finns det en kostnad att ha det här, den här attityden som svenska politiker och, och politiska tjänstemän har då? Att, att Sverige redan är så bra man kan bli? Och Det är då att, eh, att inte få de här företagen i Sverige eh, innebär en kostnad. Det är, eh, även om man tar det här i politikertermer så spelar det roll att, att eh, det är någon skattekrona som man kanske kan gå miste om om de här företagen väljer att placera sig någon annanstans. I USA kan man se väldigt tydliga mönster att vissa typer av företag Eh, lokaliserar sin verksamhet efter olika regelverk och efter tillgång på data. Till exempel alla kreditupplysningsföretag i USA ligger antingen i North Dakota eller i, i eh, South Carolina. Eh, de har 95 procent av marknaden för de företagen. 95 av företag som är verksamma på den marknaden hör hemma någon av de här två delstaterna. Det beror på att de har små skillnader mellan delstaterna när det gäller eh, så att säga, vilka regler som gäller för kreditupplysningar. Så sådana här saker kan spela väldigt stor roll. Och Det spelar också stor roll för företag som har möjlighet att, att etablera sig i annat land där eh, man kan göra så att säga, samma affärsidé men basera sin, sin verksamhet på en annan datakälla. Så det frågade vi om också. Och då var det frågan här, eh, vilket land... Och Det var ju, så att säga, kontexten utav eh, öppna data, för frågebatteriet handlar om öppna data. Vilket land ser man som eh, mest entreprenörsvänligt? Nu kan vi inte vara säkra på att de alla svarar att det här handlar om entreprenörsvänlighet i kontexten öppna data, men, men eh, alldeles oaktat detta så är det så att entreprenörerna själva uppfattar inte Sverige som världsledande när det gäller entreprenörsvänlighet på det här området. Och Okej, okay, om detta eh, inte betyder någonting så kan man vara ganska nöjd med att eh, det är ju faktiskt så att var femte nästan tycker att Sverige är den ledande IT-nation och öppenhetsnation som politikerna säger att vi är. Eh, om det inte har någon betydelse för, för de här övriga 80 procenten var man eh, förlägger sig så blir det inga förlorade skatteintäkter och det blir inga förlorade arbetstillfällen och inga förlorade företag. Och då kan man titta på, Vi frågade också de här, skulle du vara beredd att eh, agera på, på din, din tro här om eh, jag det är lämpligt att eh, driva företag i den här branschen. Och då blev det så här att jag är beredd att eh, etablera ett företag i allt länder än Sverige om det gav bättre tillgång till offentliga data. Och eh, De flesta säger att det spelar ingen roll och det beror naturligtvis på att många av de här företagen håller inte på med öppen data alls. Eh, det ska man ha med i åtanke. Men det är intressanta är då att eh, 34 procent, nu ser det konstigt ut för att det här är en eh, Men... Eh, 34 är, tycker helt eller delvis att de är beredda att etablera företag i ett annat land. Så att man kan tänka sig att bland de som faktiskt är aktiva entreprenörer, de, är många av de här som var med på 24 Hour Business Camp, har redan startat företag och kommer starta nya företag i den här branschen. Vi kommer se om vi får samma resultat i Norge, att det är det här är en faktor som spelar in i, i lokaliseringsfrågor. Nu vet man inte, Det, det kan vara så att säga, det är enkelt och billigt att, att bara säga saker, vi vet inte om de agerar på det här, men, men det här är en indikation på att det faktiskt är så att det är en faktor som man har med i kalkylen. Och där tänkte jag stanna när det gällde entreprenörs och företagssidan av den här undersökningen. Vi kommer att eh, senare, som del av vårt forskningsprojekt presentera de andra eh, 40 frågor som vi ställde till, till entreprenörerna också och eh, se vad vi kan göra för influenser och eh, liksom ställa det här i, i, i relation till, till andra undersökningar som är har gjort. Men eh, jag kunde ändå ge ett smakprov här på, på vissa som har relevans för den, säger, den samhällspolitiska diskursen i, i den här frågan. Tack. Tack, Erik. Jan, vill du fylla i här på slutet? Hör du mig nu? eller? Ja. Nu. Då, Erik och jag då, vi, vi, vi ska ju gå vidare med det här. Vi har ju den här, samma som Erik säger, Erik 40 mm. svar. då. Uh, och uh, vi ska Tidsmässigt kanske eller halvt år framöver. Då har vi det här klart. Det ser vi fram emot. för Det här är en debatt som inte kommer att ta slut.